Hej och välkomna! Idag ska vi prata om en grej som vi borde ha pratat om för länge sen. Vi ska prata om perfekt champagne till jul och nyår. Mm. När vi pratar om perfekt champagne då pratar jag lite om kombinationen mellan otroligt bra kvalitet och pris. Därför att eh, det är ju jättelätt att köpa en champagne för 3000 spänn och så kommer man att komma ihåg den resten av livet. Men det häftigaste är när man hittar champagne som kostar lite mindre, ligger lägre och fortfarande är vansinnigt goda. Om du undrar vad det är som låter i bakgrunden så är det så att ikväll, eh, då kommer vi att köra live. Då är det uppe kväll, klockan 18 till 22. Vi har massa gäster. Janne Blomqvist kommer förbi och gör Janssons frestelse. Malin från grönsakshallen Sorunda kommer förbi och pratar grönsaker och citrus. Eh, David från Campari kommer förbi och gör julnegroni. Och äggtoddy Raoul från Sju flaskor kommer förbi och jag drinkar. prao tur kommer att prova julgodis. Eh, vi har julklappsinslagningstips. Ah, det, det är ett jäkla upplägg, rent ut sagt. Vi har två personer på, på kameror, vi har en klippare, vi har en studioman, en studiokvinna och vi har en massa gäster. Kan det bli bättre? 18-22 ikväll. Eh, jag lägger en länk här under till det eventet så att ni redan nu kan klicka upp det och vara beredda, helt enkelt. Låt oss börja med den här. Det här är Leclerc Massard. Det här är um, en gammal favorit. Jag lyfter den här i en video inför sommaren. Det här är för det första är det en Blanc de Blanc. Det betyder att den är gjord bara på Chardonnay-druvan. Den blir väldigt frisk, väldigt härlig. Den blir en, um, det är en, en del, dels en grym champagne att servera gästerna när de kommer. Men den funkar också lite senare, när man vill ha en champagne som liksom piggar upp lite. Det, den är otroligt vacker. Det är en liten producent. Den eh, är i beställningssortimentet, så du bör hugga på den här nu direkt. Jag beklagar att jag är lite sen, på det här, men jag tror att du hinner få hem den innan nyår ändå. Eh, men den är, ju, den är ju helt fantastisk. Vi har den alltid hemma eh, re redo ifall ifall krisen eller kriget kommer. Man ska kunna klara sig i tre dagar. Det betyder minst tre flaskor champagne. En grej som jag fick tips av precis, därför att när jag filmar det här nu, då livesänder jag det samtidigt för mina medlemmar, de som är medlemmar här på kanalen. Ehm, och Då fick jag tips om att eh, om man vill ha ett alkoholfritt bra alternativ, då är ju Rickard eh, Julins alkoholfria Eh, bubbel. Väldigt gott. och Det där har vi testat själva. Jag tycker det är riktigt, riktigt bra. För att vara liksom just ett alkoholfritt bubbel. och Det är kul att ha ett bra alkoholfritt bubbel som ett alternativ. Så det inte blir så här, ah, du vill inte ha champagne? Vill du ha champis eller julmust? Inget illa inget om champis förstås. Hmm. Den här kostar 389 kronor. Det är ett väldigt bra pris för en så pass högkvalitativ champagne. Länk till den här på Systembolaget finns i beskrivningen här under. Jag gick också ut på en, eh, en Facebookgrupp som, just för oss som gillar champagne. Och om du gillar champagne, vilket jag antar att du gör som du kollar på det här, då är det värt att gå med i den. Det finns så otroligt mycket bra tips och inspiration. Jag lägger en länk till den gruppen i beskrivningen här under också. Och där gick jag ut och frågade så här. Vad har ni för tips på bra, prisvärda champagner som liksom levererar hög kvalitet till ett lågt pris helt enkelt? Och Då var det flera som tipsade om den här. Nej, det var någon som tipsade om den här och det var flera andra som höll med. Michel Turgi, Turgi... Michael Turgi, helt enkelt. Det här är också en Blanc de Blanc, gjord på bara chardonnaydruvan. Den här har jag faktiskt aldrig testat. Det här utgår jag bara ifrån att andra har rätt. Den kostar 299 spänn. Det är alltså i det absolut lägre segmentet. Och när man köper en champagne för 299 kronor då kan man inte förvänta sig att den har massa lagringskapacitet. Och så. Den här ska ju drickas liksom nu omgående snarast. Helst igår, tänkte jag säga. Men, men alltså bortsett från att jag tycker att namnet är lite lökigt. Det kan vara att den påminner om Turley i namnet. Så är ju det här ett gissningsvis ett väldigt bra alternativ. Och den här finns... Fan, det är ju också beställningssortimentet. Ja, det är beställningssortimentet. Den här finns att beställa. Mm. Det här är någonting som ni som har varit med här ett tag känner igen. Det här är Gosé. Gosé har vi varit och besökt tidigare. Det här var den champagne jag serverade på vårt bröllop, eller vi serverade på vårt bröllop. Det här är ett av de riktigt gamla husen som är... Alltså, det är som en karaktäristisk flaska, men det de fyller med är... Jag kan känna igen ett glas Gosé om jag gör en blindprovning med 20 andra. Jag, jag sätter den direkt. Min fru sätter den direkt. De, de, har så, de är så otroligt smakrika. Det här är ju deras, liksom, en av deras top-notcher. Det här är eh, årgångschampagnen. Den här är från 2006, så det var en sån jag hade liggandes i källaren. Men den som säljs nu eh, är från 2012. Och 2012 är också ett väldigt bra år i champagne. Och jag har inte provat 2012, va? men de Grammy jag har testat tidigare är ju alla helt outstanding. De kostar 799 kronor. De, vänta, nu måste jag faktiskt kolla här. Finns det några butiker? Nej, den finns inte i några butiker. Den är också i beställningssortimentet. Gosé har fallit tillbaka lite och det här måste vi ändra på under 2020. Vi måste dricka mer Gosé, för det är så pass prisvärd champagne. Och Då kan man tycka, ja, vad och prisvärd? Den kostar ju 800 spänn. Hade den kostat 1200 hade jag köpt den och tyckt den varit värd pengarna. Om man nog inte vill hålla på och beställa, man vill ha en flaska som man kan plocka upp i Systembolaget. Ja, för att vara lite repetitiva, men Charles Heidsieck, vilken Jävla kalaschampagne det här är. Som jag, vi har varit där, jag har tipsat om den tidigare. Jag tror väl att de fortfarande serverar den här på SAS Business om man har lyckats få turen att flyga det. Det som är coolt med den här är att den består av de tre klassiska druvorna Pinot Noir, Pinot Meunier och Chardonnay. För 459 spänn då får man ett, ett vin där man har blandat. Liksom, man gör ju en QV, man blandar i massa olika viner varav många är gamla, varav vissa är över 10 år gamla. 40% av innehållet i den här består av gamla skördar. Och Det gör ju att ja, du får, ju sån, du får ju sån tryck i smakerna, så alltså, det är helt galet. Och, och Med tanke på att den finns i 53 butiker i hela landet så är den ju otroligt lättillgänglig och verkligen en superrekommendation att köpa. Jag, jag, jag älskar den här. Det här, är, det här och gose och Filippena, det är liksom tre av mina absoluta favorithus. Och sen då? För 389 spänn, den här flaskan. den är, mam är en god champagne. För mig så är MAM en typ så här efter-racet-champagne. Man ser framför sig att de står på, på podiet med såna här flaskor. Men det som är coolt med den här det är att det här är också så här, Det är ett svenskt... Ett designsamarbete med en svensk designer som har gjort att... Ser ni att den är liksom, flaskan är ju helt unik? Och... Det är ju en god champagne, det ska man inte sticka under stolen med. Och den är lätt värd de här pengarna. Var, sa vi, 389 spänn. Men den är så snygg också. Så ska man ha en flaska man ställer fram på nyår så får folk och bara Vad hände här för någonting? Ja, men ta mig tusan om inte det här är värt det då, då. Då skulle jag kanske köra något av de andra som första när folk kommer och sen så vet jag, har den här som man ställer fram till typ förrätten. När smaklökarna hunnit dämpas lite, lite grann, men, men otroligt god. Jag lägger ju länkar till alla de här i beskrivningen här under. förstås. Gå in, klicka hem, ladda upp med lite bra champagne för nyår och för veckan efter nyår, förstås. När man känner att man, ja, det är värt att fira i nya året. Glöm inte ikväll 18-22, livesändning här på kanalen. E, Tycker jag det var kul vi vill se mer tips på bra dryck så kommer väl det, men det kommer inte före nyår i alla fall. Och ja, Om du inte redan prenumererar så gör det, för jag är snart tillbaka. Med en live-sättning faktiskt. Ha det gott!